Hej och välkomna till Hanans Kings webb-tv. Vi har Björn Erlandsson med oss som ska tala om lite för oss om juniorerna i år. Vad som gäller och hur det fungerar och vad de satsar på. Vad det är för lag vi har fått ihop och vilka tränare vi har i lagen och så vidare. Hej Björn. Hej, hej. Tack för att få komma. Vad har du att säga om vi börjar med J18? Vi har ju i år har vi ett upplägg på att vi har två träningsgrupper. Vi har J20, J18 grupp 1. Vi har J20, J18 grupp 2. Så det är två träningsgrupper. Vi är cirka 50 killar, vilket är fantastiskt kul. Vi kommer i matchspel har vi anmält J18 division 1, J18 division 2 och J20 division 1. Ansvariga tränare där på J20 är Joakim Aronsson, Joakim Wernersson, J18 division 1 är Thomas Heden, Christian Sivermark, och division 2 är det Joakim Fredholm, Joakim Aronsson och Joakim Wernersson som är tränare. Målsättningen, vi vill med alla tre lagen göra en bra säsong. Vi vill sikta på att komma i playoffspel efter jul. Vi siktar på att gå upp i J18 Elit, J20 Elit. Vi gör de satsningarna för att vi ska ha en bra verksamhet. Och skulle vi då gå upp med J18 Division 2 till J18 Division 1 så är det fantastiskt också. Men vi tror att vi driver killarna på en hög nivå. Vi tränar för att ta oss upp. Så blir det blir en bättre verksamhet och killarna får tävla mot varandra. Har vi haft större möjlighet att gå upp i någon division med juniorlagen på många år eller i närtid, eller hur ser du på det? Nej, det tror jag inte. Det är nog många år sedan som vi hade så här bra trupper och tycker att de är bra förberedda. De har tränat bra i sommar. De har tävlat mot varandra så att vi har bra testresultat. Det har aldrig varit så väl förberedda killar. Det har inte varit. Så det är kul. Väldigt roligt. Hur kommer detta sig? Är det långt tillbaka när ni startade den här juniorsatsningen, eller vad beror det på att just denna kullen nu är så redo för detta? Vi samlade upp 02-gruppen. Där är väl den första gruppen egentligen som kommer ganska bred då. Vi har lite 01 kvar, några 00 och 03-erna fyller på här, vilket har gjort att vi har haft bättre verksamhet de sista åren, vilket gör också att killarna tycker det är kul. De lägger ner tiden istället för att göra något annat och välja bort det här då med att satsa på sin träning och sköta om sig på sommaren och sådär. Så att jag tror att killarna tycker det är kul att vara i den här träningsbubblan, och det är det som har blivit gemensamhetsprylen, att man tränar tillsammans. Vilket ger att det blir en seriösare tillvaro på veckorna även på sommaren. Just en sån här satsning fostrar ju människor också, just när man får vara en elitverksamhet och gå i grupp mot ett mål och sådär. Man har ju stor nytta av det sen i arbetslivet, så det är ju kul att det även finns här i Kungsbacka äntligen. Om vi går vidare lite på ledare, du nämnde ganska många ledare, Heden, Sivermark känner vi igen sen i fjol, men Aronsson, nytt namn, vad har du att säga om honom? Joakim Aronsson är tydlig, han har ju också varit med mycket i hockeyn här och han jobbar inom hockey när jag hade smålag också. Då hade han smålag. Han har haft lite juniorlag. Förra året så var han med i hockeyskolan och var liten, startade upp grupperna där och var med som stöd och sådär. Han har mycket tid, säger jag. Han har tid så han kan lägga på vårt juniorlag här. Hans son spelar hockey på en ganska hög nivå, så han spelar ju i Allsvenskan. Så att han har ju flyttat härifrån, så att nu kan han lägga tid på nya ungdomar för att hjälpa till att de blir duktiga i ishockey. Serien, du berättar lite hur det kommer gå till och de ska kvala. Vad gäller innan jul? Är det bara i princip träningsmatcher? Går alla vidare eller måste man komma någonstans innan jul? Tänk främst på J18 och J20 då. Topp 4 ska man vara. I bägge serierna? I bägge serierna. Även J18 division 2? Jag kan inte, det beror på exakt hur många lag som blir satta till seriespel. Då så det kan förändra sig faktiskt i alla tre serierna när den kommer, den definitiva. Men som det ser ut nu så är det så, ja. Mm. Om vi går in i J18 i den truppen, är det någon kille där som du vill plocka fram eller några killar som du tror kommer blomma och slå i år och kanske till och med kommer in i detta rummet?
och få känna på det lite grann. Vi har ju några killar som är med och känner på det. Vi har ju, jag tror mycket på Oskar Norman, tränat bra i många år. Börjar att sätta till sig på honom, bra skott, jobbar bra, gör jobbet på isen. Så jag tycker att han tror jag kommer vara med och få känna på det lite i år. Även en back som heter Albin Rundberg som har sett bra ut, teknisk spelare, bra i spelet tycker jag. Vi har Gustav Göransson som gör det bra. Han är ett år yngre ytterligare där. Så att, men det finns några killar till som kan vara med och nosa lite. Så att jag skulle nog säga att det är 4-8 spelare som kan få testa på lite i år, det tror jag. Kul. Vi ser fram emot säsongen och följer det med spänning. Och hoppas på elit senare i vår. Då. Gör vi. Tack.